Han bara... Ja. Du ska lämna rummen tillbaka eller byta med. Det räcker nu. Det räcker nu. Låt honom. Här rasar henne bara och jobba kvar. Här rasar jobba kvar. Låt Stefan hjälpa dig. Vi tar. Ja, han vill han ta bort den? Han vill ta bort det. Vänta, vänta. Vänta, jag vet inte vad det är. Eller vi... Ta på det. Bobba, Bobba. Ta på det. Oj, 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 stor orm. Här Stefan, du får den på ryggen. Halla, stäng, halla, halla, halla. Får jag prova? Oj. Inte på huvudet. Du drar uppåt hela tiden. Halla, släpp in. Det räcker. Det räcker. Du ska inte dra dem. Tjena, Micke. Är bra? Ska du själva då? Åh, det får du. Nej. Det är inte huvudet. Det är lite att det ska bli större än det där. Så. Alltså, det är bra. Och det på kvällen mot... Så, han är snäll. Man kan hålla den i huvudet men uppe, inte under huvudet, bara uppe. Det klabbar som man klabbar en hund. Bra. Som är fel. Ja, och så ställer de också på sin sida. Är det tungt? Minibussar och allting. Akta bara. Det bara, men inte så som man bara. Och det är en risfält på den ena sidan och på den andra. Det är för tungt det, Mimma. 4 meter bred. Hon kan hjälpa dig. Han ska ta sig så. Från den ena risfält till den andra. Ja. Om vi bara så. Tog 2 minuter. Han bara kröp så här. Så det är min. Bra det är min. Var det skallar? Det är för tungt det är min. Kör, du kan hålla båda då. Kalina Shufak. Jag måste se det först. Kolla på mig. Han har inte tid att titta på pappa. Igår han vill komma till det. Det var nästan klockan 10. Han vill jobba den där stora. Det som din son hade. Ja. Orm Labib. Nej, någon låt honom inte komma. Han kommer att slå. Labib. Vill du ormen? Det är en riktig orm. Inte vaknat. Vill du ha den? Nej, inte hårt, inte hårt. Låt Stefan hjälpa oss. Ja, jag är med. Jag hakar fast i dig. Där är du. En stor orm, Labi, va? Det är 2 meter ungefär. Är det 2 meter när det är? Oj. Nu jag säger barn och gamla, de vet inte vad de håller på med. Kan du låta den här på runt om hans huvudsäckarna? Stor orm blev vi... خلاص تمام Ska vi gå upp? Jag tror mamma inte har någon mat där. Jag bara ser.
شاط اللبيب. يلا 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 يلا. طلع الدرج اللي هناك كمان. الدرج اللي هناك. يلا. هوي لبيب شاطر لبيب. خلاص بابا. ايش؟ ايش اللي حدث؟ تقول رمضان. تقول بسكوت. قول بسكوت. قول بسكويت. را رمضان. تقول بسكوت. لا سويني انا من اقول را رمضان. طيب خلاص صورتك انا اقول بسكوت. صورتني. اي طيب قول بسكوت اول انا بصورك. ايوه اول شيء قول بسكوت. قول بسكوت. بكر. طيب قول مطبخ. مخطط. شو اسمه؟ مخطط. مخطط. طيب قول حمام. طيب هذه ايش اسمها هذيك؟ بوكيلا. تقلع. انت ليش تقول مطبخ هذا تميم؟ مطبخ. تقدم. تضحك على خيبتك. ما تعرف تلفظ مطبخ. را ددان. دا را ددان. طيب قول مدرسة. دا ندتا. را ددان. يعني ماكس يقدر يقول مطبخ احسن منك. ماكس. ماكس يقول مطبخ. لا يوهان سير شوكت وبروبسكا مطبخ سيرها. امبروتين امبروت برفينسكا. يوهان لا تهمم هان سير مطبخ ودو سير مخطط. را ددان.